Hej hej och välkomna till Fortnite. Hej ska ni vara och välkomna åter. Välkomna åter. Det säger man väl när det går. Ja. Så nu tror jag att jag startar här. Expand Shield. Ja. Wave 1 av 3. Oj. Okej. Okay. Oj. Cutscene. Åh nej. Nej. Skjut inte på gastuben nu då. Jo, om de är på långt bort. Ja, jo. Då kan du göra det. Fasen. Vi som har så mycket fällor här nu. Jajamän. Vi får ju släppa in dem i fällorna. Ja, kolla nu. Är det bara där? Ja, det är bara därifrån de kommer va? Ja då. They are dead när de kommer hit, kan jag meddela. Dead. Oh shit, jag har ingen namn. Ah, ja. Jäklar vad man var tvungen att skjuta före dem med det här geväret. Bam! Det är så mycket fällor här. Det är fällor här borta. För vi visste inte vilket håll de skulle komma ifrån. Det fäller där. Och det fäller här. Ja, det fäller lite varstans faktiskt. Och här finns inte en chans att de kommer igenom. Så att jag tror vi har det här. Det var inte jättelånga waves heller. Jag har 20 skott till den här. Oj. Och sen har vi en snubbe där vi har placerat och en snubbe där som är placerad. Varför är inte den här väggen byggd? Ja, det var ett jaki. Vad stod det? Unable to repair. Oh! Nom. Vi vill ju inte låta de där spränggubbarna komma fram i alla fall. Nej, men för de... Där är ju en sån där boll. Undrar om den är aktiverad. Jag tar och fixar dem. Jaha. Gjorde vi det på båda två. Jajamän. Jag tycker det är roligt att se när de går in i fällorna. Ja, men det, alltså nu, det är ju typ halva grejen. Ja, precis. Det är ju det. Fan, man skulle sätta en sån där Defender upp i det där tornet någon gång. Ja, men det verkar som att han har lite problem med att kolla ner för kanterna. Jag ska slå bort den här. Över den där lilla väggen. Ja. Hmm. Oj, nu ramlade. Oj. Området är ju större än plattformen. Nu är den i. Ja, den hoppar när du hoppar. Men här kan den nog knalla ut. Au. Uff. Jag fixar. Man skulle nästan göra det i mitten av en 3x3. Ja. Oj, vart kommer de? Här borta. Nu ska vi se om de kommer igenom här. Kill all enemies, 75 enemies left. Ja, du, men... de kommer dö här. Dead. Jag antar att... Ja, det räknas när de går i fällan. De har inte en chans här. De har inte en sportmössa. De där är ju ganska klena. Vi får se när det kommer någon lite värre. Där kommer en range-gubbe. Den där, ja. Skjut den där lila grejen på huvudet. Skjut han på huvudet? Den här då? Han fick en bil i huvudet! Han fick en bil i huvudet! Då, det är inte så mycket såna här... spränggubbar som tura. Nej, jag har sett en. Ja, jag har också bara sett en. För det är de som pajar fällorna helt. Han sprängde vi till Shota Haiti. Ja. Ja, det är inte på tid nu. Nej, nu är det bara 43 gubbar kvar ska du. Ja. Kan de inte spåna lite fortare? Man kan ju också gå ner och hjälpa dem. Kutta lite så. Ja, jo, det kan man göra. Skjuta lite. Nu tycker vi det är roligt att låta dem dö i fällorna. Ja, för alltså fällorna är rätt dyra att sätta ut. Ja, så man kan ju tycka att vi ska använda dem liksom. Ja, precis. För ammo ju, alltså man gör ju ammo och fäller av nuts and bolts, båda sakerna, bland annat. Och det nuts är inte så jäkla bolt. Kul att samla det, så att har man satt ut fäller, då ska man använda dem. Oh ja. Det sparar ju sjukt mycket ammo. Ja, 16 kvar då. Ja, det här var lättare än vad jag... Det här var ju otroligt enkelt. Man är alltid lite så rädd för att... Ja, är det tillräckligt med fäller nu? Ja, kommer vi bli helt mörsade här eller inte? Men det verkar vara ganska lugnt.
Men en spränggubbe, jag trodde det skulle liksom vara spränggubbar vi skulle vara rädda för här. Ja, uppenbarligen inte. Ja, det var ju enkelt. Wave free of free, yeah. Nu kommer från båda hållen. Nu kommer det från... Eller är det här uppe? Bara från öst, öst och väst, va? Bara east. Ja, det var det. Den försvann ifrån west. Mm, det är för att den räknar där den har varit precis nyligen också. Ja. Men här är det också massor med fällor, är det inte då? Jo, alltså under här. Kolla, ja. Där, jag har satt ut, ja, hur mycket fällor som helst. Ja, här var det en hel del faktiskt. Ja, för här har inte jag satt någon fälla. Everywhere. Ja, nu är det bara på tid också. Du kommer härifrån. Nu är det ju värsta labyrinten här. Jajamän. Ranged får vi nog dock ta. Ja, de får vi ju mosa. Om den där till exempel. Kom hin då. Kom hin då. Kom hin. Kom in till mig. Dö av mina fällor. Ja, det är ju gött att man får killsen av det. För det antar jag att man får. Jag körde lite overkill här med fällorna, tror jag. Ja, men det är ju det att det här stället blir ju kvar. Nästa gång som det är på... Ja, alltså fällorna får ju vara kvar här. Det är inte så att vi har wasted någonting egentligen. Nej, det är inte som på de andra kartorna. Där man kommer på en ny varenda gång. Det här är ju homebase. Yep. Fan, vad många rage-gubbar då. Jajamän. Ja, bula. Så att det gör faktiskt ingenting. Jag fixar det, är du redo? Ja. Snyggt. Den där är lite uppe, den där gubben. Ja, men den varar bara i typ 10 sekunder någonting. Ja, han håller inte så länge, det gör han ju inte. Nej. En stor björn typ. Är det då? Det är björne. Ja, nu hade jag inte se ansikte på den. Han dog. Här, ta en granat. Ett bly. Ett bly. Jävla illa. Ja, men granaterna, de kostar ju inte heller någonting. Här, nej, de är ju bara energy. Missar jag. Det är inte så stor blast radius på den direkt. Nej, alltså de här fällorna kommer ju vara mindre effektiva sen när man går upp i level. För desto mer man questar och mer man går upp i level så blir ju också monsterna svårare. Ja. Men de gör ju ändå nytta. Oh ja. Och när de går sönder så kan man ju sätta dit bättre fällor. It's true. Det var ganska många här. Ja, det känns som att de var mer här än vad de var på andra tiden. Ja. Men det är ju inte svårt alls. Och här kan man inte välja svårighetsnivå. Nej, men det är bara för att vi är på den här leveln nu. Alltså det blir ju svårare. Ja, jag är ju bara, var jag? Level 7. Ja. Oh. Så jag är ju inte så höglevlad. Och du var 14, va? Åh. Är level 14? Du har kört som fan off-cam. Du har kört lite grann. Ja, lite grann. Du har kört måste ha kört lika mycket som jag har kört on-cam. Ja, minst. Jag tyckte det var roligt. Ja, det är roligt. Det här tycker jag är skitroligt. Det finns alldeles för få bra co-op-spel, såna här co-op-spel. Oh ja, oh ja. Ja, det är fan med dåligt med såna co-op-spel som är roliga alltså. Co-op, det är det absolut roligaste game mode tycker jag inom spel. Oh, easy peasy. No storm shield took any damage. GG victory. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Vad får vi för lootlåda nu då, tror? 3 kanske? Ja, antagligen. Känns inte som att vi är värden 4 direkt. Nej. Nej. Nu glömde jag kolla XP-boosten igen. Jag skickar XP-boost på dig. Du ser här, den blåa blir XP-boosten. Oj, det var rätt mycket. Och så daily här också. Jag vill se. Jag får ju ändå bara skit i de här jävla lådorna så spelar ingen roll. Åh jäklar! What? Det blev en 4 i alla fall. Det blev. Eller det. Blir det en 5? Nej, det blev 4. Ja, fan. Jag tror inte jag har fått en 5 någon gång. 4 är nog bästa jag har fått, tror jag. Vi ser hur vi får den här då. Det är inte så mycket skit. Eller ja, väl, man använder det. Man kan ju använda det åtminstone. Jo, men man får så här en survivor och lite XP och lite guld och liksom sådana där grejer. XP knifer! XP... Jag fick en level 5 loot. Ja, det fick jag med tydligen. What? Oh! 3 minilames och 6000 hero XP! Tackar! Ja, jag fick samma faktiskt. My god. Hmm. Ska se vad det är de där lamerna då.
Claim 1. Claim 3. Bam! Håller du inne vänster musknask så... Så spolar det, ja. Oh. Ja, jag fick någon... Jag hann inte. Wooden floor spike schematic. Nice! Oh. En grå. Jag fick wall... Vänta, jag fick bara två lamor, tror jag. 1 och 3. Okej. Okay. Vad fick jag där för schematic? Ceiling sapper, också en grå. Och det här vet jag inte. Ja, XP. Minilamorna, det är nog rätt mycket skit i dem faktiskt. Kan du ta någon springlama där i mitten? Nej. Som firecrack? Ah, okej. Okay. Vad fick jag där då? Ceiling sapper igen, fast en grön och XP. Ja, då tar vi en liten paus. Så där, då var vi tillbaka i ett nytt mission här då. Jajamän. Nu har vi... Ja... Jag tänkte säga, nu har vi inte satt ut så mycket fällor, men det har vi faktiskt. Det har vi gjort, faktiskt. Det var, nu när jag tittar så var det lite fler än vad jag trodde att det var. Och 3D, olika defenders. Ja, det är 3 nu. Activate, ja. Okej, okay, då aktiverar jag nu då. Så. Gör det. De kommer här upp från nu. Okej. Okay. Ja, ända där borta. Men ska vi låta dem bara knalla hit så får vi se. Jag skulle vilja hoppa ut här, upp på taket. Ja, här kanske. Och hopp! Tänker om de går ner för slänten där. Eller alltså rakt fram över kanten. Aj, fuck. Vänta, akta på dig. Vi får se vart de går. Vad är du för jävla givär? Vad är det där plasmagivär? Ja, jag hittade. Var det laser eller vad det var? Dör de där nere? Det ser så ut. Hyfsat mycket i alla fall. Jag har ett klent litet assault rifle jag kan peppra lite med. Ja, jag har ju en defender som står... Men flytta den hit då, för det är en platta här. Ja. Eller jag kan flytta den. Det var ju där jag... Nej, jag kan flytta den. Det var där jag ställde den från början. Ja, men vad fan. Nu har jag... Nu vet jag inte vad jag gjorde. Nu... Jaha. Flyttade du den nu? Ja, jag vet inte. Jag kanske gjorde det. Ja, det gjorde du. But yes you did. Du, det är min defender här borta skjuter på dem som kommer ner här också. Ja, den gör det. Ja. Nice. Ja, men då så. De har en spurtmässa. Nej. Jag kan ju riva det här staketet kanske. Slipper de fastna här. Släppa ut dem. Så. Kom si. Hej, hej, hej. Jag förstår inte att det ska vara storm varenda gång man ska skjuta. Kan det inte vara så här trevligt och bra väder? Ja, men det är lite av poängen är ju stormen dock. Ja, ah, jo. Okay. Jag tycker det är så tråkigt när allt är lila. Och så här borta var det lite finare. Bara. Bam! Bam! Kan du faktiskt göra så här? Splifa mig inte nu. Nej. Ja, men det var ju den där vi tog bort. Ja, jag vet det, men jag kan justera den då. Ja, det går att sätta väggar. Au. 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 Kan man ju göra. Men, no. Fast, vänta. Det är inte så. Ja, precis. I know this game. Ah! All right. You almost pushed me away. Pushed you? Yes. You poked my heart. En av de bättre videorna på YouTube. Ja. Det är den och... Kantono! Den vet jag inte vilken det är. Nej, då ska jag läcka den till dig sen. Vad är det här? Can you say ice? Uh-huh. Ice? Say cream? Cream? Say ice cream? Kantono! Ja, men den har satt en liten bebis typ. Ja. I have seen this. Det är typ den bästa videon på internet. No joke. No jolk. No jolk, ja. Precis. Alltså, är det bara här de kommer ifrån? Det är lite sjukt. Det är ju jävligt sjukt med tanke på hur mycket fällor jag precis satt ner här borta. Vad vi slösar på material egentligen när alltså, vi gör så här. Alltså, vi måste se. Alltså, det måste finnas ett sätt. Det gör garanterat det. Se ett sätt där de kommer ifrån. Så att man inte bara wastear allt material på ett ställe. Ja, för det kommer ju bli svårt. Till slut när vi kommer längre fram. Och då har vi kommit ta något material. Nej, men precis. Så att ja. Absolut. Men jag är lite rädd för att Husk slain with assault rifle as a soldier. Jaha, 100 skulle det vara.
Ofta så går du att klicka på den en gång och så ser du vilket håll det kommer från och sen får du aktivera den en gång till. Men ibland så aktiveras den. Ja, man är ju lite rädd för att trycka ifall det aktiveras direkt och så har du inte byggt ett skit. Då lär det bli lite jobbigt då. Skulle jag tro. Jag behöver skjuta. Jag går och hugger lite saker länge. Jag behöver skjuta 30 huskar till. Jaha, men det var någon så här. Kill or be killed, någon mission. Kill them all. Jag går in och searchar lite skit medan du. Ja, gör du. I got this. Dödar husks. Det är ju inga problem whatsoever. Nej. Not really. Not really. Ta den här, vet jag. Jag är full på trä. Det är du, ja. Det är jag nästan. Trä använder man ju typ inte. Det har man ju bara för att bygga sig upp på ställen. Ja. Det är ingen man protectar basen med. Kan du searcha de här borden? Okej. Bord? Ja, det stod några. Ja, där är du, ja. Oj! Är det? Kolla! Ja, det är såna däck. En trampolin! Jaha, det är inga såna däck. Nej, det var trampolinen till vattnet. Aha! Det var som fan. Nu har jag snart 100 stycken. Die! Nice. Die, Mador Trackor, die! Dö då! För fasen! Oj, jävlar vad många... Rangeade gubbar stod precis där. Det går så många throwers. Undrar om det går att skjuta varandra på det här? Det har jag inte tänkt på. Nej, det tror jag inte. Det bör det inte göra. Nej. Nu. Har jag... Nej, jaha, nu hade jag slut på... Nu kanske får komma hit och skjuta lite. För nu hade jag slut på vapen i assault rifle. Du får klara dig själv. Fan också! Jag kommer. Har du slut på vapen i assault rifle? Ja, precis. Sa jag det? Nej. Jag tror det. Fan, vad du förstör. Vi fixar det här. Fixar det här nu. Kolla. Ja. Den är god, den där. Ja, effektiv. Ja. Så var det ingen där. Kom emot oss! Ska vi se ifall du healar sig ungefär? Ja, det gjorde du. Gjorde det? Nice. Jag glömde titta. Va? Dö! Haha! Die! Dö då för fan! Men dö din lilla rackare! Han kommer inte härifrån! Kommer du bråka med oss mitt i stormen? Vad är det här? Sluta nu! Åh, tjupau! Man går och chillar och lotar och liksom bara lullar runt och sen blir det värsta kaoset sen. Ja. Oh. Kaos. Kaos. Jag gillar. Ja, nu jävlar. Is it handable? Ja. Oh. Det är rätt chill. Använder du dina granater någonting? Ja, oh. I do. Faktiskt, det går åt här. Sexan? Nej, sexan har jag ingenting på. Ah, ja, vart är nu den här då? X. X. Går att binda om då? It's true. Jaha. I did not know. Nu då, klarar du det här nu? Woho! GG! Fight the storm! Oh yeah, oh yeah, Platinum oh yeah. Platinum combat badge, oh yeah. Varför, silver building varför badge. Är det inte färdigt? Ja, nu. Ja. Jag tänkte, var det något mer vi skulle göra? Victory! Victory Royale! Victory Royale, okej. Okay. Jävlar, du sköt fan inte mycket, du. Nej, jag gick mest runt och rotade. Jag ser det. Ja, vad får vi för låt? Nej, nu har jag inte aktiverat någon XP boost igen. Ja, men vad fan. Oh, jag glömmer hela tiden allting. Har vi suttit här och spelat i 3 timmar utan att aktivera en enda extra boost? Det har vi faktiskt.
Och fan, det är ju roligt det här ju. Ja. Kom igen nu. Ge mig en gottelåda. Oj. Och det här kan bli en femma. Nej. Jag fattar inte hur det här systemet funkar faktiskt. Det går jättemycket i början så bara, nu är fyra grejer kvar och jag har jättemycket XP och så bara får man bara plutta lite på varje sen. Kissa av alltihop. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en tumme upp och klicka på knapparna på skärmen, så kommer vi att höras imorgon. Hej då! Hej då!